igen! Nu har jag ingen tid kvar! Till och med mina troll svek mig! Jag har mist allt! Och jag är förrådd! Murad! Men framför allt! Ensam! Nej, men trollkungen, du har ju oss! Jag är en fjantalv. Hörs! En nissemes? Ni begriper ingenting, någon utav er! Jag skulle ju ta över all makt i hela världen! Jag skulle ju ta makten i hela världen! Jag skulle ta alla leksaker i hela världen! Jag skulle ju ta små krypens leksaker! De här små roliga, de här... Och de här roliga, de här högtidig. Och de små söta, de här... Ja, ni förstår, trollkungen har sovit i 1000 år. Vi väckte honom för 3 somrar sedan och han har inte riktigt hunnit lära sig vad alla leksaker och nymodigheter kallas än. Nej, men barnen förstår nog, eller hur? Ja! Åh, vad är brum, brum, tut, tut? Bilar! Bilar, ja! Åh, vad är hoppsa, hoppsa? Hoppsträ! Ja, visst, men trollkungen, egentligen så behöver man inte så mycket leksaker. Nej, i alla fall inte om man har en... Turkotte! Jag fick tillbaka den av grottrollet! Turkotte, vad är det för fjantigheter? Fjantigheter för dig, va? Nej, den här turkotten är inte alls fjantig. Alltid när jag är på dåligt humör eller om jag har misslyckats med något så blir jag liksom glad av den. Du skulle kunna få den, trollkungen. Va? Ska jag ha den? Ja, du ska få den. Ska jag ha den torra kotten? Ja, den torra kotten. Ja, okej då. Okej. Din dumma nisse! Du inser inte vad du gjort! Titta vad jag har! Världens bästa kotte! Tillika världens bästa turkotte! Ja, just det! Med den här kan jag kanske ta över hela världen! Ja, vi ska se hur den fungerar! Jag kanske kan trycka här! Eller det finns någon utlösningsmekanism! Vi ska se! Jag tänker att allt löser sig till slut. Sagofen, du är en riktig hjältinna. Äsch, vi hjälptes ju åt och du har varit helt fantastisk och underbar och magisk, Alven. Och Nisse Knut, du ställer alltid rätta igen. Du är också en hjälte. Ja, det är jag. Jag känner mig faktiskt som en riktig hjälte, precis som er två. Fast vet ni vilka som varit de största av alla hjältar här idag på Tomteland? Det var jag det! Ja, trollkungen! Jag är den största hjälten av alla kungar och troll här på Tomteland! Jag! Trollkungen, nu var det nog några andra jag tänkte på här. Va? Alla barn! Ni är hjältar! Alla barn! Ni är hjältar! Åh, vad fånigt! De satt ju bara där! Men jag har en turkotte, och det har inte ni. Nej. Jag har en turkotte, det har inte ni. Kom nu, kotte, så går vi. Vi ska ju rulla hela världen. En applåd för alla barn. Ja! Ja, nu firar vi, tycker jag. Ja, det gör vi. Kom här nu, så sitter. Ett frid om många makt och makt är nu en saga och vår värld är. Liten varning gammal som ung, ja han är listig våran trollkung. Ladda upp med tomtekraft. Du har mod, du törs, du kan. Du trodde på dig själv och vann. Vi är hjältar allihop i sagans eget land.
Ingrid, det är ju faktiskt en som inte vet vad som har hänt här. Vem då? Tomten! Ja, tomten! Tomten! Vi måste ju ner till tomten och berätta att ni har hjälpt till att rädda hela tomteland. Hänger ni med? Det måste vi ju. Följer ni med då? Ja, men... bra, tomten, bra! Mot torget! Way yo! Way yo!